Då ska vi se, då har vi Peter Bryntesson. Här har vi Peter Bryntesson, kollega med Fredrik från FKG. Vi har Mats Larsson som har skrivit flera böcker om elektrifiering och den här omställningen. Och du är också affärsutvecklare på något som heter IUC Syd som finansieras av bland annat Region Skåne. För att hitta nya affärsmöjligheter i utvecklingen. Inte minst när det gäller laddning, vi ska prata med henne strax. Svante Sundqvist, ja. Transmissionsprojektet i Mälardalen. Påminner lite om IUC Syd, nya affärsmöjligheter. Ni gör, fick jag lära mig, en tredjedel ungefär av växellådor och annat till världens lastbilar görs i Mälardalen. Ja, snart gör vi det. Ja. VAG-koncernen flyttar alla sina transmissionstillverkning till Södertälje. Och då kommer vi från Södertälje bort till en bit förbi Köping och gör ungefär en tredjedel av världens transmissioner till tunga fordon. Ja, spännande. Kenneth Magnusson som är marknadschef på Zinkteknik, ett småländskt företag. Om vi börjar bara lite kort, hur dramatiskt skulle ni säga i era regioner och i era branscher, flytta upp lite till bara, är den förändring som Fredrik och FKG beskriver här? Vad skulle du säga, Mats? Den är väldigt dramatisk och jag tror inte vi har brett i samhället insett vad den kommer att innebära. Fordonsindustrin står för 13% av tillverkningsindustrin i Sverige och den ska förändras i grunden, men också transporter och andra sådana områden ska förändras. Så att det kommer att vara en väldigt, väldigt stor förändring som ska ske på väldigt kort tid. Mm. Kenneth, vad säger du? Hur dramatiskt är det? Ja, vi har nog lyssnat på rälsen för ett tag sedan och insett att inte bara drivlinan som det pratas mycket om här utan all annan elektronik som kom in i bilarna idag som ökar dramatiskt, så att säga. Vi ska prata lite mer om det, för du tillhör, får man ju säga, vinnarna i det här när vi pratar vinnare och förlorare. Men om du skulle säga regionen, du kan ju ändå den här bygden. Hur dramatiskt är det för den här regionen som väl då, om ni ursäktar, ibland åtminstone beskrivs som tillverkningsindustrins vagga, Gnosjöandan och så vidare? Ja, vi har ju fått vända oss utomlands för att hitta den sortens kunder som jobbar mest med detta. Vi har inte hittat den kunden i Sverige riktigt. Utan vi har ju då idag 95% av våra produkter går utomlands. Och en mycket stor del av dem tillhör den här elektroniska och elektriska komponenten i bilar. Så att vi måste liksom leta rätt på var kunderna finns. Och det tror jag kanske man måste se lite vidare perspektiv än bara titta på Sverige. Mm. Jag vill höra, Svante, hur dramatisk är förändringen ur ditt perspektiv för Mälardalen? Den är jättestor. Den är jättestor. Vad står på spel? Vi har ju, räknar vi, drygt 200 leverantörer till fordonsindustrin i Mälardalen totalt sett. Vi har i transmissionprojektet under ett års tid varit runt till 40 av de här. Mm. Och vi har pratat med dem och tittat på hur går det för er idag? Vad gör ni? Vilka kunder har ni? Vad levererar ni? Är ni beredda på teknikskiftet? Och hur hanterar ni det? Vad får du för intryck bland de här 40? Jag är orolig. Jag brukar säga att en handfull är på tårna och kommer att komma ur här vinnande. Har resten örat mot rälsen då? Eller? Ja, resten borde ha örat mot rälsen. Jag är inte säker på att de har det. Sen är det många som är utlandsägda. Väldigt många är utlandsägda. Där besluten inte ligger i Sverige. Vi har flera stycken som parallellt med att de finns i Sverige ska hjälpa andra i till exempel Östeuropa att bygga upp motsvarande produktion. Med ny maskinpark. Men betyder det en större eller lägre beredskap att man är utlandsägd? Ja, jag skulle säga att för oss handlar det om ett mindre beslutskraft. Det kan finnas en beredskap, men handlingsutrymmet finns inte riktigt. Nej. Peter Bryntesson, nu har vi hört Fredrik precis. Det är dramatiskt, antar jag att du också stämmer in i. Men jag tänkte börja med en spännande nyhet som du berättar för mig. Ni från FKG gör just nu en inventering
kring vad man kan göra istället när mattan nu dras undan, om man ska vara lite dramatisk. Ja, precis. Ja, jag har en fördel som står här efter min chef. Han berättade ju allt redan. Men, nej, men det här har inte han berättat. Nej, precis. Men jag vill också understryka att vi som en organisation med 350 medlemsföretag, vi är ganska viktiga för fordonsleverantörerna idag. Ganska mycket att göra. Det är fulla orderböcker. Och man har liksom inte tid själv att fundera i de här banorna. Så vi tänker starta ett projekt där man tittar på vad det är för nya artiklar som kommer in i fordonsindustrin när man elektrifierar både tung och lätt sidan. Berätta mer. Hur ska ni göra den inventeringen? Ja, vad kan det vara till exempel? De allra flesta vet ju om batterier och elmotor och så vidare. Men det finns, jag har lärt mig ett nytt ord som heter frunk. Och det är alltså trunk, fast främre del. Alltså främre trunk, okay. Främre bagageutrymme. Det kommer ju till nytt. Det här är någonting som, vadå, finns i elbilar men inte i... Ja, precis. Eftersom motorn är borta då, där motorn brukar sitta där fram, så har man då... För den sitter i hjulen? Ja, den sitter ofta, i hjulen oftast. Sen har vi till exempel skenor för att hämta el från vägar i tunga lastbilar eller el från luften i kablar. Så det finns ganska många leverantörer som har kunskap och utrustning och produktionssystem som faktiskt kan leverera med nya artiklar också. Hur lång tror du att den listan kan bli? Ja, jag tror den kommer bli längre än många tror faktiskt. Och vi kommer då tillsammans med fordonstillverkarna i landet att identifiera de här nya artiklarna och sen förhoppningsvis kanske ställa ut allting nästa år här på Elmia. Det är planen. Du har kommit ett litet löfte där att det kan vara klart på nästa subcontractor hösten. Ja, det är också en viktig poäng att säga att det går väldigt fort nu. Så vi har inte tid att ha treåriga forskningsprojekt längre. Utan nu, men är det fort? Är det ett fort år? Ja. Ja, det är fort. Ja, det är fort. Okej. Okay. Jag har jobbat på nyhetsredaktion tidigare. Ja, okej. Okay. Ja. Vad säger du om det, Svante? Låter det jättespännande. Vad skulle dina 40 företag säga om det? Ja. De kommer ju komma direkt för att titta på vad finns det, vad kan vi göra, hur kommer vi i kontakt med det här. Mm. Och kommer inte de så tar vi med oss dem. Vilken innovationskraft har de själva skulle du säga? Det varierar, det förstod jag. Men... Ja, jag har ju varit och lyssnat på en engelsk professor som säger att det behövs en riktig kris för att du ska få loss innovationskraften. Och den riktiga krisen har vi ju inte i och med att det är en riktig högkonjunktur. Och jag har fullt upp med att leverera ut och få in material så att jag kan leverera. Och det är hela min vardag att liksom tillgodose mina kunder just nu. Och att då få tid och utrymme att titta framåt. Det kräver ju att jag har ett spann i det här. Då måste man skapa sig på något sätt och ta sig. Vi hade en gäst här igår som jag tolkade som att det finns också fördelar med att högkonjunkturen svalnar. Då får man tid att tänka. Ligger det något i det? Absolut. Och det märker vi. Bara tycker vi att efter semestern. Så har det hänt att nu finns viljan att prata mycket mer på ett annat sätt än vad det fanns bara i våras. Mats, ni har identifierat ett område bland andra där det finns affärer att göra. Absolut. Berätta. Laddinfrastruktur är ju ett område där flera olika funktioner integreras. Också betallösningar och kopplingen till elnäten och så vidare. Och där finns ett väldigt stort behov av dels lösningar man kan ta till, men också kunskap. De flesta fastighetsbolag, butikskedjor och köpcentra och så vidare har inte kunskapen idag om den här utvecklingen och de behöver veta mer. De behöver veta vad man ska köpa, hur man ska installera det och hur mycket man behöver investera. Betalningsmöjligheter och återbetalningstider för investeringarna och så vidare. Hur många av leverantörerna i Skåne och i Malmöregionen då bedömer du ska kunna ställa om och haka på det tåget? Det finns ju en del företag som utvecklar laddstolpar. Det finns också företag som utvecklar elbilar som ni säkert känner till. Unity bland annat.
Men merparten av de som behöver den här tekniken är ju sådana som inte är i bilindustrin idag. Alltså företag som ska ställa om sina fordonsflottor till elbilar behöver laddinfrastruktur, de behöver bilar, de behöver förstå den här tekniken, möjligheterna. Men också som sagt fastighetsbolag och butikskedjor, köpcentra som ska göra det möjligt för sina kunder att ladda. Och kommunerna som inte bara ska själva ha egna fordonsflottor utan också göra det möjligt för sina medborgare, invånarna, att bygga att ladda sina bilar. Det låter som du ser det här mer som en möjlighet än ett hot. Det beror på. När du ställer den frågan så är det såklart en möjlighet. Men det finns ju också den andra sidan att den befintliga fordonsindustrin måste ställas om och som skapar otroliga utmaningar som vi redan varit inne på. Men det kan vi inte liksom sticka under stol med och det kan vi inte låta bli att jobba med. Utan båda de här delarna måste ju hanteras. Innan Peter kommer in, kan du ta något konkret exempel på ett företag som nu har lagt örat mot rälsen och ställer om till att exempelvis då jobba med laddinfrastruktur istället? Ursäkta. Vi har en utvecklare som tidigare har gjort kassasystem i Skåne och som har utvecklat en laddstolpe för privat och småskaligt småföretagsbruk. Vi har ett företag i Skåne som tillverkar fordon för flygplatser, sådana som puffar tillbaka planen, möter krav att nu måste vi ha elfordon på flygplatserna som gör det här istället för de dieseldrivna som vi har idag. Så det är exempel. Ja, spännande. Peter? Jo, jag vill bara säga att vi märker också av det där att det kommer in väldigt många nya företag som inte är traditionella fordonsföretag. Väldigt mycket nytt som aldrig har varit i fordonsindustrin tidigare. Och de hör av sig till oss för att man kan svårligen ringa Volvo Cars reception och fråga hur funkar det i fordonsbranschen, utan då hör man av sig till oss istället då. Och detsamma gäller de forskningsprojekt som vi är med i och forskningsprogram vi är med i. Så ser vi typ Swedavia med i forskningsprojekt, vi ser Ericsson, vi ser Telia och massa andra nya bolag som inte varit i fordonsindustrin tidigare. Och det där kan man också se som ett hot men också som en möjlighet. Kenneth, nu. Jag har redan utnämnt er till vinnare i det här racet. Berätta, det handlar kanske inte framförallt om elektrifieringen utan autonomiseringen med självkörande fordon där det behövs mer och mer sensorer och annat avancerad teknik när det kommer in i bilden. Ja, alltså all el och elektronik som kommer in i bilen har vi ju en klar fördel utav. Sen om det är en eldriven lina eller om det någonting med säkerhetssystemen eller drivningen eller körsystemet. Vi lärde oss, vi gjorde ju den här resan egentligen ungefär som man pratar om nu. Du kan ju berätta vad ni gör för någonting. Ja, vi gjuter i metallens zink, gjuter små kontakter eller vad som helst. Ni har zinkgjutna detaljer överallt hemma. Men vi är ju mest inriktade på automotivsidan då. Vi gör mycket till säkerhetssystemen, alltså i säkerhetsbälten och i airbags och hela den biten. Men på senare år så är den största produkten egentligen med på elektroniksidan inne i bilarna. Vi lärde oss den här produktionen eller denna processen en gång när vi var stora leverantörer till Ericsson. På den tiden när man gjorde telefon i Sverige. Och så försvann den, precis som vi har pratat om nu, att det kan försvinna en given process eller en given kundkategori. Den erfarenheten kunde vi ta med oss över till att göra produkter i detta segmentet istället. När vi började på att titta i detta så kanske det fanns 10 små zinkdetaljer i en bil, i en premiumbil. Idag så finns det kanske 100 utav samma sorts detalj i en premiumbil. Men det är kanske inte den största förändringen. Den största förändringen är att det finns 10 detaljer i varje bil istället. Och den utvecklingen har vi ju då fått vara med om. Kan du ta några exempel på vad det kan handla om för detaljer där ni inblandade? Alltså det är ju sådant som styr din GPS. Det är det sådant som styr om du kommer utanför den heldragna linjen. Det är sådant som styr döda vinkeln i bilen. Det är sådant som styr att du inte ska krocka. Vi har ju många detaljer idag
som skyddar dig när du krockar. Men utvecklingen går ju på att du inte ska krocka överhuvudtaget. Och där har vi alltså många detaljer i sådana elektroniska system som kopplar ihop hur du kör och hur du bär åt på vägen och förbereder för att du ska låta bli att krocka, till exempel. Men när du hör då exempelvis Sidal från FKG och de här diskussionerna, då du blir snarare upplyft av dem, eller? Ja, definitivt. Det är ju, vi ser ju en väldigt stor marknad på detta inom vårt område. Mm. Du var själv inne på det, Ericsson, de gamla telefonerna försvann. Man pratade ibland om Kodak som gjorde film, Facit, ett annat exempel. Hur stor är risken att i fordonsledet att det blir någon slags Facit-utveckling här? Att det här är bara konstgjord andning, det ni försöker göra nu. Vad säger du, Peter? Ja, det där är 10 000 kronors fråga faktiskt. Men jag tror att fordonsindustrin aldrig mer någonsin kommer förlita sig på en typ av energikälla, olja, som man gjort tidigare, utan det kommer bli flera olika andra typer av lösningar, både el och vätgas och även diesel och bensin kommer leva kvar under en lång tid. Men volymerna kommer att förändras mellan de här olika kategorierna, tror jag. Och sen, det är inte bara fordonsindustrin, och det tycker jag man märker som en väldigt klar skillnad. Det är inte bara fordonsindustrin numera som dikterar villkoren, hur mobilitet ska se ut, utan även städer byggs på viss sätt. Bostadsområden byggs på viss sätt. Stora kunder, typ IKEA, säger att 2030 ska alla våra transporter till och från varuhus och fabriker vara elektrifierade. Löser inte fordonsindustrin det, så löser vi det själva, och det har de muskler att göra. Så det är lite annat som påverkar fordonsindustrin idag än det var för 10 år sedan. Vad säger du, Svante? Vilken omvandlingskraft finns i Mälardalen? Och vilken är risken att det blir facit av de här växellådorna? Det vet vi aldrig riktigt säkert förrän vi har facit. Och vi kan gå tillbaka och titta men på det. Men hur gör vi för att upprätthålla energin och inte det vi att gör att gå iväg och tappa sugen? Det är att vi har workshoppar med företagen och vi jobbar med dem för att kontinuerligt. Mm. Och vi brukar gå in och jobba tillsammans med ledningsgruppen och titta på vad är ni duktiga på, vilka möjligheter finns utifrån det ni gör. Och så har vi ett visst antal rubriker som vi plockar upp det där. Och så får de titta på vad är vi starka på, var har vi möjligheterna utifrån som det ser ut idag. Sen släpper vi bomben, okej. Okay. Du levererar 60% av det du gör till Scania idag. Nu behöver inte Scania dig. Vad gör du då? Alltså ett krisspel, helt enkelt. Ja, så vi släpper bomben. Och så går vi tillbaka i den här workshopen och tittar på, okej, du sa att det här var dina styrkor och det var här du skulle fokusera. Är det något annat du ska fokusera på om du har tappat din stora kund? Ska du fortsätta leva och vad ska du då fokusera på? Om du fokuserar på det, vilka möjligheter och vilka styrkor har du då i förhållande till det? Och hur får vi en actionplan ur det? Och hur kan vi hjälpas åt att jobba i den? Och där antar jag att det offentliga också är inblandat, för det handlar om arbetstillfällen och så vidare i regionen. Ja, det är det offentliga som driver det. Ja, driver vårt projekt eller finansierar vårt projekt. En dum fråga kanske, men det kan möjligtvis vara någon mer som främst. Är det inte växellådor i elbilar? Inte i bilarna, inte i Teslan. Sen tror vi att som det ser ut nu i de elektrifierade lastbilar så kommer det finnas växellådor. Ja, men då ser det inte helt nattsvart ut då alltså. Nej, de kommer se annorlunda ut. Mm. Väldigt annorlunda ut. Mats, du har ju skrivit flera böcker om den här omställningen och elektrifieringen. Hur upplever du, är vi lite sent ut i den här omställningen i Sverige? Eller? Med tanke på att fordonsindustrin är så viktig. Absolut. Vi är väldigt sent ute och vi har alldeles för låg kunskap och förberedelsenivå inför den här omställningen. Jag skrev den första, den kom ut 2009. Jag började jobba med de här sakerna 2003-2004. Global Energy Transformation heter den. Och när vi råkade ut för tekoindustri, varvskris och så vidare tidigare och andra sådana här omställningar, så har vi upptäckt det i efterhand och vi har förstått ganska väldigt sent att de här förändringarna kommer att ske. Nu står vi här och kan konstatera att vi har en väldigt stor förändring framför oss som påverkar arbetsmarknad, som påverkar företagande, som påverkar väldigt många saker, hur vi transporterar oss i samhället och hur vi transporterar våra varor.
nu har vi chansen att förbereda det här och tänka igenom på samhällsnivå. Hur kommer detta att påverka oss och hur ska vi tackla det här som ett samhälle? Vi kan avsätta medel, pengar, resurser, sätta in folk som kan liksom utveckla en strategi för hur det här ska ske. Vilka områden vi behöver bygga upp för att satsa på och så vidare. Utbildningar, kompetensutveckling, samarbeten, allt sånt där som och att sen upptäcka det när den här utvecklingen är över oss och vi liksom redan att vi inte har förberett oss trots att vi har varit varnade under så lång tid eller förvarnade under så lång tid, det tycker jag är rätt anmärkningsvärt om vi skulle hamna i den situationen. Vad säger ni andra där? Man kan ju diskutera säkert vems ansvar det då är, men det behöver vi inte göra nu kanske. Men hur ska vi göra då som nation för att få fart på det här ännu mer? Om det går så fort som vi hörde nyss från Fredrik Sidahl, 2 till 5 år kanske. Om man säger fixa en regering, det får man inte göra. Va? Det får vi hoppas att vi får den ganska snart. Men det är en politisk fråga, menar du? Ja, mycket är det. Vi vet att våra stora bolag, inklusive fordonstillverkarna, de börjar lida lite av att vi faktiskt inte har en regering. Vi har väldigt mycket beslut som ska fattas. Och just lagsidan på de megaförändringar vi ser måste hänga med. Men det blir ju förmodligen ändå en kort period utan regering. Men vad menar du, vad är det som saknas konkret i politiken då? Nej, men det händer inget just nu. Vad ska de göra när du då har en regering på plats? Vad ska den göra? Ja, vi måste besluta och diskutera forskningsproppen som kommer nästa år. Vi måste veta hur en självkörande bil får bete sig på vägen. Det finns massa utredningar som ligger just nu och vi har ingen att prata med just nu. Damberg har varit med som igår när vi presenterade den här betaltiden. Men det är inte något engagemang direkt från politiker just nu. Mm. Ja. Jag skulle vilja säga politiker och de ledande i landet reagerar inte i första hand på information eller varningar. De reagerar på att människor diskuterar och att saker och ting debatteras i samhället. Så den här typen av samtal och mediebevakning, att de här frågorna kommer upp på ett annat sätt än bara så att säga, information om att det kommer en ny bilmodell, en ny elbil eller att någon har investerat lite i laddinfrastruktur någonstans, är inte tillräckligt för att det här ska få komma upp på den nationella agendan. Det måste till fler sådana här möten och fler ställen där vi alla diskuterar de här sakerna och liksom lyfter upp det i medvetandet, våra egna medvetanden, men också i medias och i politikers agendor. Jättespännande, hörni. Jag skulle ändå vilja avsluta i någon slags positiv ton här. Peter, från den här listan som du ska presentera här nästa år. Om alla får komma med en idé här nu, vad kan man göra i fordons, i leverantörsledet som man kanske inte tänker på idag? Vi hörde här om kassaföretaget som gör laddstolpar. Om ni får spåna, vad kan det handla om? Ja, rent tekniskt så. Det är svårt att säga så här rakt på, men jag tycker liksom Fredrik sa, har örat mot rälsen, var med och ta nytta av sådana som oss som faktiskt, vi pratar med fordonstillverkarna, både i Sverige och Europa. Men det är ingen konkret produkt, det där kommer bli en jättegrej, det där borde man satsa på. Du får komma om ett år och berätta. Då hade inte jag stått här. Svante, har du någon sån där som du känner att det där skulle kunna vara något? Nej, om man säger att man ska lägga örat mot rälsen så räcker det inte att lyssna, utan jag måste ju agera också. Jag måste ta tag i och driva saker, driva utveckling och antingen bestämma mig för att jag vill stanna kvar och kan kliva upp i värdekedjan, kan jag ta ett större ansvar, eller som Fredrik var inne på i förra, kan jag gå mot en ny bransch, kan jag titta på vem har behov av min teknik, mitt kunnande. Kenneth, du behöver ju inte tänka så då, men ändå. Nej, men alltså det är ju, jag tror helt enkelt att som underleverantör då, som vi är och som massa är här, så gäller det att prata ordentligt med sin kund. Och den kunden kanske inte precis finns runt hörnet, utan man får investera i att komma ut och prata med kunden var den än finns i världen. Jag tror att vi som underleverantör, vi försöker bygga upp ett partnerskap med en större tier 1-leverantör typ eller något sånt. Och där tror jag att det ligger oerhört stor vikt i att du kan bli just partner och inte bara en leverantör. Mats, laddstolparna nämner du, men något annat, den oväntade hitten.
Den oväntade hitten, det är ju när man hittar, när man satsar på elfordon och eller laddinfrastruktur i kombination och får det här till ett system som blir mer konkurrenskraftigt än befintliga bensin- och dieselsystem, och där man kan utnyttja elfordonens fördelar på olika sätt till att skapa ett, någonting som inte finns idag. Det har vi inte riktigt sett ännu. Det har varit satsningar i den riktningen, Better Place i Danmark och så vidare, men som inte har riktigt kommit hela vägen fram. Tesla är ju ett exempel som kommer utifrån, men här i Sverige behöver vi ju fler företag som ser 10 år fram i tiden och börja bygga de systemen redan idag. Mm. Inget riktigt konkret. Vi ser fram emot din lista, Peter Bryntesson, om ett år. Tack så mycket för att ni kom hit, Peter Bryntesson från FKG, Svante Sundqvist från Transmissionsprojektet i Mälardalen, Kenneth Magnusson, Syncteknik, och Mats Larsson från IUC Syd. Tack så mycket allihopa. Tack. Ja, då tar vi en liten paus här igen.